Välkomna till en screencast om parametrisering av ett grundfundament. Vi kommer att presentera tankar bakom beräkningarna och modellen samt även visa en demonstration av produkten. En mängd förenklingar har gjorts för att möjliggöra parametrisering av grundfundamentet. De geotekniska beräkningarna är gjorda genom hävdvunna åtgärder. Fasta värden har satts på parametrar och vid dimensionering av isoleringen har en bestämd isoleringstyp använts. Geotekniska beräkningarna är gjorda genom hävdvunna åtgärder och jordarterna har delats in i två grupper, friktionsjordar och kohesionsjordar. Under friktionsjordar ingår morän, grus och sand och under kohesionsjordar ingår silt och fast lera. Vid dimensionering genom hävdvunna åtgärder får man ej använda högre än säkerhetsklass 2 och därför blir denna gällande. En förenkling som har gjorts är att pelaren endast överför vertikala laster på fundamentet. Dessa laster har delats in i 5 stycken lastfall, 50, 100, 150, 200 och 250 kN. Genom att lägga till fundamentets egen tyngd får man då fram den dimensionerande lasten. Fundamentet är dimensionerat med enbart böjarmering. Sedan har det gjorts en kontroll att fundamentet klarar av tvärkrafterna utan tvärkraftsarmering. Vid dimensionering av isoleringen har värden använts för Jackpour 200. En expanderad cellplast. Denna har ett tryckhållfasthet på 60 kilopascal under långtidslast. Detta värde blir den undre gränsen för grundtrycket. För att skapa en modell över fundamentet har vi i detta projekt använt oss av mjukvaran SolidWorks, vilket är CAD-program med fokus på mekanisk konstruktion. En modell består utav ett antal olika parts eller delar. I detta projekt har vi 5 olika delar med olika parametrar för styrning. Första delen är själva betongfundamentet som ska ta lasten från pelaren och fördela detta på en större yta. Denna del har 2 parametrar som bestämmer dimensionerna, nämligen höjd och bredd. Nästa del är isoleringen som ligger mellan betongfundamentet och marken. Även denna har 2 parametrar för dimensionerna, höjd och bredd. Tredje delen är en betongplatta som ligger mellan betongfundamentet och pelaren. Denna del är med för att skapa en bättre helhet i modellen. Precis som de 2 tidigare delarna finns parametrar för höjd och bredd. En del för armeringen finns även representerat av ett armeringsjärn med parametrar för diameter och längd. Även en pelare är skapad för att ge en bättre helhet i modellen. Denna går att styra bredd och höjd på. De delar som skapats kombinerar man sedan ihop till vad som kallas för en assembly. Denna samling av delar innehåller även regler för hur de olika delarna ska förhålla sig till varandra. För att kunna styra parametrar och kombinera dessa i olika konfigurationer så använder vi oss av tillägget TactonWorks Studio. Med tillägget kan man definiera bland annat regler och tabeller för att sedan skapa ett användarvänligt gränssnitt som används för att styra konfigurationen. Till konfigurationen i TactonWorks så kopplar man olika komponenter som man vill styra. I vårt fall har vi kopplat in de olika delar vi skapat för modellen tillsammans med komponenter för olika lastfall. Varje komponent som man har kan innehålla olika attribut. Exempel på attribut kan vara höjd och bredd som man sedan kopplar till de parametrar man har i de olika delarna. Det attribut man valt att skapa går sedan att kontrollera med en samling regler som kallas för constraints. Här kan man ange vilka attribut som styr andra attribut och även vilka konfigureringar som fungerar med varandra. För att skapa olika möjliga konfigureringar med tillhörande data har vi valt att använda oss av tabeller. Varje tabell man skapar kan innehålla ett antal olika attribut. För varje tabell skapar man sedan ett antal olika variationer av dessa attribut. I vårt fall har vi skapat 2 tabeller, ett för vardera markförhållande, som i sin tur innehåller en variation för varje förutbestämd last som man kan välja. För att styra över de olika alternativen användaren har så kan man skapa domäner. En domän är ett antal förutbestämda värden med ett namn och en beskrivning.
I vårt projekt har vi exempelvis en domän för diametern på armeringen som innebär att användaren kommer att kunna välja bland ett antal fasta värden. För att smidigt kunna använda de delar man skapat i Tacton Work Studio kan man skapa en applikation eller ett gränssnitt. Detta gränssnitt kan innehålla olika steg, olika grupper och olika fält. I vårt projekt har vi skapat ett gränssnitt som tillåter användaren att fylla i vissa parametrar, men det visar även en del av de fasta värden som vi använt oss av. Så här ser då produkten ut. På ena sidan kan man se det gränssnitt vi skapat i Tacton Work Studio. Under inställningar ser man det attribut vi valt ska vara variabla. Här kan man ändra markförhållandet, lasten, armeringsdiametern, plattans höjd samt isoleringens höjd. I och med att man ändrar dessa värden så ändras även modellen, vilket syns till höger. Under data ser vi olika värden för modellen. Här står det vilka dimensioner fundamentet har fått samt de fasta inställningar vi valt att använda oss av. Under övriga data ser vi siffror från de beräkningar som ligger bakom modellen och vilka laster vi har beaktat. När man gjort sina val i gränssnittet och modellen uppdaterats så kan ritningar tas ut för grundfundamentet som nu ska klara de krav man matat in. Tack för att ni tittade!